Vi socialdemokrater står för en öppen och demokratisk folkkyrka. Därför ska vi sätta den enskilde i centrum så att gammal tradition och nytänkande ska göra att den enskilde känner sig hemma. Vi ska värna människans värde och rätt, och det innebär då att vi vill inte ha några kvinnoprästmotståndare i kyrkan, inte heller homofober. Vi ska också jobba med internationell verksamhet, social rättvisa, ett hållbart samhälle där miljön är viktig. Klyftorna ökar i vårt land och det är kyrkans skyldighet att slå larm när kommun och landsting och stat inte gör vad de ska när det gäller välfärden. Vi vill vara en god arbetsgivare med bra arbetsmiljö och utveckling för de anställda. Vår diakonala verksamhet ska jobba mot ensamhet och att bryta utanförskapet.